Ja, hej på er. Idag har vi fått besök här i stugan. Här är två kära vänner till mig och broder och syster i Kristus. Tom och Signe Nilgard som bor här i Riga som skandinaver, precis som jag gör. Och vi har ju då vårt ministry här i Riga som kallar för Joshua Ministry tillsammans, där vi har då som ett healing och väckelse ministry. Och jag tänkte idag att Tom och Signe skulle få berätta lite grann om hur de hamnade här i Riga och vad Herren sa till dem, varför han ville att de skulle komma hit. För det är ju faktiskt så att båda var ju yrkesverksamma och Tom han jobbar fortfarande kvar på en oljeplattform utanför Norge. Ja. Och flyger till Norge ständigt och jämt för att jobba, och det blir ju ett fruktansvärt farande för dig. Men ni är kallade hit och ni vet att det är här Herren vill ha er. Mm. Så jag tänkte ni kunde få berätta lite grann om vad Herren har sagt till er. Ni har både fått visioner och profetier vad som händer här i Riga. Jag själv, jag har ju en väldigt personlig koppling till Tom och Signe, för det var faktiskt i deras hem den 5 november 2016 klockan 15.04 på eftermiddagen som jag fick ta emot frälsningen och den helige ande. Och jag föll som en fura på ert stengolv i ert hus i Garkhamn. Och mörkret lämnade min kropp och det fångades på foto. Så att jag kommer alltid minnas ert hus. Nu ska ni flytta därifrån och köpa lägenhet i Riga. Men jag kommer alltid minnas det huset, för det betyder väldigt mycket för mig. Och den stunden betyder väldigt mycket med mig. Och ni var ju med i högsta grad när detta inträffade, precis som min fru var. Och det var en av de första gångerna jag träffade min fru. Och andra gången jag träffade min fru, då blev jag frälst här i Riga. Och detta var då 2016. Jag tror det var 8 år innan det som Herren talade om för er att det var här han ville ha er, om inte jag minns fel. Ja. Och ni kan väl få berätta lite grann om hur ni hamnade här och vad ni har för vision och vad Herren har sagt till er om Joshua Ministry och så vidare. Ja, vi kan försöka det. Finns ju en koppling mellan Skandinavien och Sverige, och det finns också en koppling mellan Skandinavien och Lettland och hela Östersjöområdet. Ja. Så varsågoda. Ja, tack för det. Ja, jag ska försöka snacka norsk då. Men jag kan ju bruka någon svenska ord. Om det behövs, för att säga det så. Ja, du är välkommen. Ja. Men det var så att redan 2005 så kom vi hit med vår pastor i Norge på den tiden. Han hade invitation hit och kom med predika i några menigheter, och ja, vi var inviterat med. Så det var första gången vi kom hit till Latvia, var i 2005. Det är ju allerede 15 år sedan. Så vi var här 2-3 gånger i året den första tiden, men när vi kom till runt 2008-2009 så begynte Gud att tala till oss att vi skulle komma mer permanent hit. Så vi tog en beslutning då med bakgrund i vad vi kände i hjärtat, självklart, och att vi fick profetier. Och vi bodde i Bergen på den tiden i Norge, och vi gick i en menighet som hade besök av en profet från Afrika. Och ja, han var känd som en som hade trovärdiga profetier, Signe, och vi gick nu fram där och han talte rätt in i vår situation, och han bekräftade det vi hade i hjärtat, bland annat att vi var kallt till att resa till Östeuropa och att vår kallelse var där. Det skulle begynna lite försiktigt och så skulle det expandera, och så till slut skulle vi bli skutt ut som en kanon då. Mm.
Så vi är väl på väg mot det, tror jag. Amen. Ja. Halleluja. Men det begynte ju allerede i 2007. Jaha, du kan jo berätta lite. Ja, du skjønner, jeg er levertransplantert i 2007. Og i 2007 på sykehuset så hadde jeg egentlig bare 3 dager å leve. Eller 72 timer som legen sa. Men så fikk jeg en ny lever. Og derfor så ble jeg transplantert. Men Jesus kom og besøkte meg. Og han sa, min nåde er deg nok. Jeg er hellig. Og ingenting er umulig for meg. Amen. Og han ga meg en bokrull. Den var rullet sammen, og på den bokrullen så stod det Tom and Signe. Det var ikke Tom og Signe, men det var en han ga meg engelsk, så vi kommer til å være i en engelskspråklig nasjon, hvor vi snakker engelsk. Ja. Men vi tenkte ikke så mye på det egentlig, hvorfor Herren ga oss Tom and Signe. Mm. Men i 2008, da ba vi veldig om hva slags ministry vi skal ha på ministerien vår. Og da kom det Joshua Ministries. Og da var vi lydige til det og kalte og registrerte oss i Brønnøysund register for Joshua Ministries i Norge. Amen. Amen. Så allerede Herren hadde en plan for oss, men vi forstod det ikke helt riktig, selv om vi hadde vært i Latvia i 2005, men vi hadde hjertet for Latvia, og vi var her hvert år, alle de helligdagene og fridagene vi kunne som vi hadde i Norge, kunne vi tilbringe her i Latvia. Bodde på hotell den gang. Mm. Da kan du fortsette. Ja, så altså, vi har jo åkt over hele Latvia i mange år. Mm. Så vi hadde en pastor i Bergen som også profeterte over oss. Og han kom i et møte, og så tok han våre hender, og så begynte han å gå rundt med oss i menighetslokalet, liksom vi følte etter han. Og så sa han at, er dere villige å gå til de små stedene, små plassene? Mm-hmm. Så vi sa ja. Hvor ingen andre ville gå, sa han. Ja, så vi har åkt rundt i Latvia i mange år da, mm-hmm. på små plasser, steder. Mm. Men for et par år siden så begynte Gud mer å og si at ja, men nå skal det bli en dreining i ministeren. Nå må dere etablere selv deres egen ministerisenter. Så vi hadde jo hjertet Riga, og for et år siden, så begynte vi med noen møter på et hotell i Riga, og så fikk vi senere tak i noen lokaler som vi har nå. Og så har vi også startet et i en annen, litt mindre by, 150 kilometer fra Riga, hvor vi også har et helbredelses- og vekkelsessenter. Så det er de to tingene vi jobber med nå. Ja, og Herren talte helt klart til oss at vi skulle gå på VEF, på hotellet der, og begynne med møtene der. Ja, VEF er et område i Riga som Gud sa helt klart til min fru da, at dere skal gå dit. Og han ga deg til og med navnet på hotellet. Ja, de åpnet jo dørene for oss i början. Mm. Så det er jo der vi er nu. Og så kom jo den her covid-19. Og vi måtte komme oss hem til Norge i mars. Så nå har vi varit 4 måneder, og vi har akkurat nylig kommet tilbake til Riga. Mm. Så våre venner her med Mikael og Irina og andre venner og samarbeidspartnere og ja, medarbeidere har holdt liv i ministerien på en meget god måte, og så nå er vi klare til å gå videre sammen. Mm. Så det er sånn veldig kort fortalt da, hvorfor vi er her og hva vi har gjort og hva vi
håller på med og hva vi tenker videre, det jo å utvikle de her sentrene, for at her i Latvia finnes det ingen direkte helbredelse- og vekkelsesministry da. Så jeg tror Gud har kalt oss spesielt det, å bringe Guds, kan du si, helbredende kraft, og det å sette folk fri, og selvfølgelig at folk skal bli frelst, at det kan komme en ny bølge med vekkelse til Latvia. Mm. Sånn som de hadde for 20-25 år siden, når de ble fri fra Sovjetunionen. Da var det veldig oppgang for kristenheten her i Latvia, og det var veldig mange som ble frelst, og mange menigheter ble etablert. Men det vi ser nå er at det er nedgang, og det begynner faktisk å se mer og mer ut som i Vesteuropa og Skandinavia, så jeg tror at Gud må gjøre et mirakel her og så få snudd den situasjonen, Mikael. Ja. Det finns ju en anledning till att han sände oss hit. Han sände ju mig hit också, och det var lite lustigt det där, för att ja, det är ju så här att Herren handlar ju när vi handlar. Först måste vi handla i tro, sen kommer Herren att handla. Mm. Och det var ju precis vad som hände mig och min fru när vi argumenterade om var vi skulle bo någonstans. Vi provbodde i Sverige ett halvår, och sen visade det sig att jag fick inget jobb och min fru fick inget jobb, och pengarna skulle ta slut helt enkelt någon månad senare. Och då pratade vi om det här, och då sa vi det att då inser vi att vi måste flytta till Lettland, för då kan i alla fall min fru få ett jobb. Och då tog vi beslutet en dag, jag kommer inte ihåg vilken månad det var någon gång i 2017 tror jag, att flytta och avveckla allting jag hade i Sverige då. Lägenhet och allting och sälja. Och precis samma dag så drog Herren sin schackpjäs på brädet som vi hade beslutat att flytta. Då fick både jag och min fru jobb. Ja, fantastiskt. Det här var februari 2018, kommer jag ihåg nu. Ja. Och då visade det sig det att när vi hade tagit det här beslutet, ja då gjorde han sin del i det hela, så att säga. Så att, och då fick vi vårt arbete, och vi hamnade i en situation där vi var utan pengar, utan pengarna kom. Och det här tog jag som ett tydligt tecken på att det var här Herren ville ha oss. Ja. Av någon anledning. Och ni råkade ut för något liknande, Tom? Ja, flera gånger egentligen. Men jag kan ta ett exempel från när vi också kom hit i 2010-2011. Ja. Som sagt så bodde vi i Bergen da, og jeg jobbade der for Statoil, og vi hadde etablert oss i Bergen, og vi tenkte at det er her vi skal være, men så begynte jo, som min fru sa, Gud å tale til oss direkte at nei, dere må gjøre mer i Latvia. Så vi tok et beslut da, på at vi skulle være her i Latvia så mye som mulig, og også være i Norge mens jeg jobbet. Men den gangen jobbet jeg på kontor i Bergen, og det vil si 5 dager i uken. Da var det umulig å ha noe tjeneste fast her i Latvia. Så det vi gjorde da, det var faktisk at vi begynte å se etter et hus her i Latvia. Vi åkte rundt, og til slutt så bare fant vi et hus. Og da hadde vi allerede tatt beslutning å selge vår lägenhet i Bergen. Mm. Och jag hade inte jobb ut på oljeplattform då. För det betyder att då jobbar jag 2 veckor och så är jag 4 veckor semester. Mm. Men vi beslutade att göra det. Så vi köpte faktiskt huset här i Latvia för jag hade fått ny jobb i Statoil. Mm. Men på mirakulöst vis så gav Gud mig en jobb på en plattform. Mm. Det var helt från i det blå, alltså det bara efter vi hade tagit beslutningen, efter vi hade sålt lägenheten i Bergen och köpt i Riga, då fick jag den jobben som gjorde att det var möjligt att komma hit. Ja. Inte för, men efter trosstegen. Ja, och det finns ju fler exempel som du har berättat för mig. Men det är så Herren jobbar, och han vill ju att vi ska ta och dra vårt. Mm. Vi ska ju visa att vi kan att gå i tro, att vi kan ha tro på att vi är, Herren kommer att ta hand om oss. För det står i hans ord, det står i hans bibel som han har gett till oss för att vi ska lära känna honom. Att han tar hand om sina barn. Och det vill han att vi
visar i vår handlande att vi har den här tron, och då kommer belöningarna. Då kommer de här miraklerna i livet som då både jag och Thomas... Jag kan ta ett exempel som är helt färsk. Ja. Vi har ju haft ett hus här i Latvia som ni förstår i 10 år, och vi har försökt att sälja det i 3 år utan succé. Det var svårt. Och så är det ju så att i år blir jag 62. Då är det möjligt att ta ut det vi kallar tidlig pension i Norge. Alltså du slutar för ordinär pension och så får du lite lavere pension än normalt. Men det betyder också att man mister lön, ikke sant? Och det betyder att för min del vill jag kanske gå ner till 50% av det jag normalt har. Och så har vi stor satsning här i Latvia. Det kostar ju pengar att driva Guds arbete. Det är inte gratis. Nej. Så det måste ju finansieras. Mm. Så jag liksom tänkte, vad ska jag göra med det här? Ska jag säga upp mitt jobb och ta ut pension? Eller ska jag inte? Och jag gick och... Ja, nej, ja, nej. Men så tog jag ett beslut. Och så sa jag till min chef då, ute på plattformen, att ja, nu har jag beslutat att jag går av med pension nu till nyttår. Då tar jag ut min tidlig pension. Och vet du vad som hände då? Exakt samma dag så ringer min mäklare från Riga och säger, jag har någon som ska titta på huset igen. Jaha, tänkte jag, ja, ja, det är ju 100:e gången, inte sant? Men vet du vad? Samma dagen som jag tog beslut i tro, ser om jag visste att jag inte hade ekonomi till att göra det i förhållande till allt jag har här i Latvia, så köpte de människorna huset. Amen. Och nu är det sålt. Amen. Och nu är ekonomin säkrad. Amen. Ja, men inte för, men samma dag. Samma dag. Ja. Få timmar senare. Ja. Och det var inte nog med det, utan mäklararvodet drog han, gjorde, så gav han rabatt på också, så ni tjänade 30 000. Ja, ungefär. Han tog mindre provision. Mindre provision, ja, utan skulle, att ni frågade. Han skulle ha 5%, det var deal för 3 år sedan. Ja. Och så när vi hade varit hos notarius då, och ordnat all papirer och sånt här i Riga, så sa han, ja, nu måste du och jag sätta oss ner här och så måste vi se på det här med uppgöret till mäklarfirma då. Ja, nej, men jag bestämde att jag tar bara 3,5%. Jaha, sa jag. Ja, det var ju mer än 3000 euro. Ja, han var nog lite chockad den här mäklaren också. Han sa väl till er att det här var nog sista tåget. Han sa till mig, sista tåget, gott. Ja. Nå, går sista tåget. Ja, om det är rätt, sa jag. Men jag sa till han, för 2 år sedan så sa jag till han, Gud har en köpare till det här huset. Ja. Amen. Mm. Och han tittade på mig. Men Gud är sån. Mm. Det var ju väldigt, vi har ju varit på många gudstjänster i ert hem. Och ni har ju haft hemkyrka där och ni har bjudit in pastorer som har varit där och så vidare. Och alltid har ju närvaron av Herren varit så stark. Ja. Varenda gång så har man ju känt det här. Det... Men nu talar jag så mycket att min fru är talarträngd. Nej, det är inte. Nej, inte. Ja. Signe, du har ju fått en hel del budskap från Herren som är väldigt intressanta, tror jag. Du kan väl redogöra för några som Herren har sagt till dig. Profetier och visioner. Tänker du på vision med min sinne? Ja, jag tänker på det här med väckelse och... En vision för Lettland om center för väckelse. Först av allt, för många år sedan så hade jag en vision. Och jag så Finland, Norge och Sverige och så de Riga-bukta. Mm. Och inifrån Norden så var det en pil in till Riga-bukta. Mm. Som ett kart? Eller? Som ett kart, ja. Jag såg ju Finland, Sverige och Norge. Ja, och Riga-bukten. Och så ligger Riga in där. Och Riga ligger rätt in där, vet du. Ja. Och då tänkte vi att det kom... akkurat då så arbetade vi en del med någon finska
vänner från Finland. Finsk predikant, ja. Och men jag är helt säker på att och vi har många svenska, eller i vart fall två svenska vänner här då som. Ja, så kommer Mikael in i bilden. Ja, så kommer Mikael in i bilden som också från Sverige. Från Sverige, så Gud visste nog om den connection med ja. Skandinaviska landet och Riga. Men pilen pekade ju rätt in i Riga-bukten. Rätt in i Riga-bukten och rätt in i Riga. Så det är som Mikael säger, att det är en slags connection mellan Skandinavia och Riga. Mm. Och från gammalt av så var ju Riga en hansaby med enorm sjöfart och handel. Mm. Det var ju ett center här borte mm. i Östeuropa och in i Botniska viken eller vad det heter där. Hela det havet där. Mm. Och jag kommer ihåg nu en gång vi var på semester, min fru och jag på västkusten av Norge också. Mm. Kom vi till en liten sån lite gammal handel eller sjöfartsstad på västkusten. Så gick vi in på ett galleri som säljer ja bilder och den typen ting också där. Inne satt någon lite äldre män och så tittade i en bok. Och vet du vad det var? När vi kom in så såg jag, ja men det här är ju Riga. Och så började jag prata nog. Och de fortällde mig, disse här gamla sjömännen, att i gamla dagar så var det enorm mycket handel mellan västkusten av Norge och Riga. Mm. Så det är en gammal förbindelse mellan Skandinavien. Mm. Också, de har ju också varit under Sverige här, mm. var det inte det? Det har det. Mm. Riga var ju svenskt från 1621 till 1711, tror jag. Mm. Sen tog Ryssland över. Mm. Det är väldigt spännande det här också. Men också i 2008 så fick vi, eller separat. Men vär för oss? Vär för oss en vision. Nyckel till väckelse. Mm. Och det var att vi måste gå in i apostelgärningarna och läsa apostelgärningarna, hur de gjorde för att få väckelse. Mm. Och först och allt så väntade de på Herren och han gjorde dem i stand till och med kraft och allt det som måste till för att de skulle beröra människorna. Mm. Och därför så har jag talat mycket om att apostelgärningarna är nyckel till alla menigheter för att få växt i menigheterna, mm. hur än de måtte vara. Mm. Och utifrån det så ser vi också den Shekinah glory som var över Peter och Paulus och när Safira och Ananias ljugde för Peter så bara fallt i ond. Och det är klart att det är ju där är en nyckel för att få väckelse. Mm. Det är apostelgärningarna. Inte så vi kan bli i den Shekinah glory som det snackas om. Ja, Guds manifesterade närvaro. Ja, Guds manifesterade närvaro. Ja. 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 Kan jag berätta om jag fick för mig själv en slags uppenbarelse runt det där för några dagar sedan. Kan jag berätta om det? Visst. Ja, några få minuter. Mm-hmm. För att jag har många gånger tänkt på hur det kunde vara sig, som min fru nämnde, att Ananias och Safira fallt döda om. När de hade löjet för den helige ånd och Peter sa att de skulle bäras ut av rummet. Så jag tänkte, det är ju så dramatiskt. Det är ju så svårt att förstå att det var möjligt. Men så hörde jag på en amerikansk profet som var hos Sid Roth för några veckor sedan. Och så hörde jag på en sån repris av det nu för två dagar sedan. Och så säger han det att skillnaden då på det vi kallar för på svensk smörjelse eller anointing mm. och glory eller härligheten mm. det är att ja, vi säger att ja, smörjelsen är över oss eller vi känner smörjelse mm. men
i den atmosfären så kan kjødet på en måte fortsatt operere. Mm-hmm. Eller alltså the flesh in English. Mm-hmm. Att det kan operere selv om det är smörjelse i rummet eller i mötet. Men så sa han det att men när Guds härlighet kommer, alltså glory, det som heter Shekina, alltså Guds manifesterade härlighet som en nästan som en sky, ikke sant? Ett moln. Ja, moln ja. Då kan faktisk ikke det være en løgn, synd, sykdom, for at da kommer Gud ned fra himmelen og tar himmelen med seg. Så at da begynte jeg å forstå at Peter var jo full av Guds herlighet etter at han blitt døpt i den hellige ånd og ild. Amen. Ikke sant? Så når de kom fram for Peter, så åpenbarte hellige ånd for han at det var løgn her. Og han hadde faktisk autoritet til å proklamere død over dem. Det var så helt sjokket, altså. Mm. Over at når Guds herlighet kommer ned blant oss, da kan det ikke være noe urent, altså. Nei. Og da nytter det ikke å prøve seg på noe. Men det går når det smørges, og ikke Guds herlighet. Mm. Og da forstår vi mer hvorfor skyggen av Peter kunne träffa folk och helbreda dem för att det var Guds härlighet som var över han och runt han. Mm. Och det är det vi trenger så det. Mm. Ja, smörjelse, det är bra. Mm. Men vi må be att vi blir fyllt med Guds härlighet nå. Och att vi är bärare av härligheten oavsett om vi är inne i menighetslokalet eller om vi går på butiken eller om vi går på gatan eller om vi är på arbetsplatsen att vi är Guds ambassadörer. Mm. Vi är bärare av Guds härlighet. Mm. Då ska vi få se genombrott, tror jag, i Mikael. Ja. Det tror jag också. Jag gjorde igår en video som handlade om att vandra i ljuset. Okay. Och på något sätt så är ju detta en koppling till det Tom säger, en koppling till det jag pratade om igår i min video. Mm. Och visst är det så. Och min fru har ju en fantastisk gåva. Det är ju att öppna himlen när hon sätter sig vid pianot. Mm. Och spelar worship-sånger. Och det är alltid den här känslan jag får att himlen öppnar en kanal direkt ner. Ja, men det är sant. Worship-änglarna kommer direkt. Man känner Guds närvaro direkt. Ja, vi kände ju det igår på vårt bönemöte. Mm. Det blev helt speciellt. Och jag tror vi var väldigt nära att komma in i den härlighetsskyn faktiskt. Och vi är på väg. Vi är på väg. Men att vi måste vara öppen för det alltså. Mm. Och vi måste leva rent och heligt för Herren. Mm. Och igår när jag började att snacka om härligheten till Gud så började det att manifestera sig också ända starkare. Mm. För att ju mer vi är koncentrerat och önskar Guds härlighet, ju lättare är det att det börjar att manifestera sig. Amen. Så jag kände att när Guds härlighet liksom kom så kände jag på något sätt att det traff mig ett land, min fru kan bevittna det. Och jag kände att jag måste stå som det här. Och det kommer över mig sån kraftig också. Mm. Amen. Amen. Ni har ju också pratat mycket om att Riga skulle bli ett profetiskt center. Ja. Det har vi också hört. Ja. Profeterat över Riga. Ja. Ja, men det kom till oss sista år. Mm. Att man tränger faktiskt den profetiska tjänsten att komma tillbaka där den hör hemma nu. Mm. Och den må bli värdsatt igen. Mm. Det är den apostoliska och den profetiska. Mm. Sant? För att vi är byggd upp på profeterna och apostlarnas lära. Mm. Med Jesus Kristus som hovedhjørnesten, ikke sant? Mm. Vi er faktisk ikke bygd opp på pastoren, eller evangelisten, eller læreren. Men Paulus sier at vårt fundament er på apostlene og profeten. Mm. Så det måste komme opp igjen nu. Mm. Og spesielt her i Baltikum, for at her er vi veldig konsentrert på pastorer. Mm. Og at de på en måte styrer alt fra toppen og ned. Ja. Men Gud vil ha den femfoldige tjenesten. Amen. Og etablere
ett profetiskt kraftcenter här i Riga. Mm. Och det har jag stärkt, ja, jag känner i mig att det måste vi pröva att få fram. Och vi har många med profetisk gave och som växer in i det profetiska bland oss. Amen. Så det ska vi få etablerat oss i Jesu namn. Mm. Det är bara att konstatera att Herren har spännande planer för Riga, ja, och Lettland. Och ni har arbetat här i många år. Mm. Känner ju också många. Men just det du säger med pastorsdyrkan har jag märkt också här i Lettland. Ja. Det är väldigt vanligt att, ja, pastorn är någon slags nästan ersättare till Jesus Kristus. Ja, och det är väldigt tråkigt. Alltså, det är väldigt tråkigt. För att de blir på en måte satt upp, sett på nästan som du säger som Gud alltså. Ja. Och att menigheten ska tjäna pastorn. Ja. Mm. Det men det är ju akkurat motsatt att det, ja, ska vara, för att pastor är ju hyrden. Ja. Han ska ju ta vare på fårene, ja, och sauerna, alltså, ja, och tjäna dem. Ja, men här tjänar de pastorn. Mm. Det måste ju bli fel. Att han ska, pastorn ska också bygga upp människorna så att de kan nå det målet som Herren har för dem. Ja. Och inte bli stående var där och inte få utveckla sig vidare, att inte få komma upp i den höjden som Gud vill de ska komma. Mm. Och det är också som ligger på hjärtan i vår att människor ska bli utrustade, ja, till tjänste. Mm. Och vi ska inte hålla människorna tillbaka, de ska få lov till att komma fram, mm, och utveckla de tjänsten som Gud, mm, har bestämt för dem. Mm. För alla har fått en tjänste för de var i mors mage, och därför så ska inte vi hålla det igen och trycka dig ner, men de ska lyftas upp, och det kan du göra med den profetiska tjänsten. Du kan bygga upp människorna till den höghelige tro som Herren vill, som Paulus också skriver att de ska växa till mans modenhet och inte bli som småbarn med småbarn hela tiden, men de ska växa i den tjänsten som Herren har, det ställning som Herren har bestämt för dem. Ja, ja. Jag skulle också vilja att vi kan, om ni kunde kommentera lite grann det andliga klimatet i Norge. Jag vet att jag har många lyssnare som bekymrar sig över Sverige, och det gör jag också, ja, naturligtvis, och situationen i Sverige. För Sverige har ju, den svenska kyrkan är ju totalt förstörd i Sverige av kulturmarxism som då har tagit över, och svenska kyrkan är då inte en kristen kyrka längre, utan det är, man bjuder in avgudadyrkan, man bjuder in muslimer och tar ner kors ifrån kyrkväggarna och så vidare. Det är en fruktansvärd utveckling, och vi vet ju vad Herren tycker om sånt, det står om i Bibeln. Israelerna höll på med avgudadyrkan och dyrkade mål och kobal och sånt där. Hur är det i Norge? Jag läste nyss en artikel som sa att det fanns någon präst i Svenska kyrkan som ville att Nidarosdomen, den nationalkloden i Norge, den kyrka som ligger i Trondheim, då skulle rivas då för att inte provocera muslimer. Är det verkligen sant? Är det så? Det låter ju som Svenska kyrkan. Vill jag bara säga. Ja. Ja, jag tror att på många sätt så följer Norge efter Sverige. Det har i alla fall gjort historiskt sett. Vi ser ju det samma tendensen i Norge att för att säga den lutherska kyrkan då, eller det vi kallar den norska kyrkan, som det kallas Svenska kyrkan, att den har ju blivit en frafalls rätt och slett kyrka. Mm. Och jag tror det begynte med att de homofile och lesbiska fick spillerum, ikke sant? Ja, men svenska ärkebiskopen är lesbisk. Ja, och det är massa samma i Norge, ikke sant? Mm. Och så kommer det in synd, och så kommer det lite mer synd, och så kommer det lite mer synd, och till slut så är det ju inte något helig ånd igen, och så är det som du säger bara kött alltså. Mm. Ja, till slut så overgir Jesus de till djävulen. Mm. Och det är det som är så sørgelig, för att du behöver inte vara en kristen för att vara präst i Norge längre. Så bara studerat på universitetet och behöver inte bekänna den att den är personlig kristen. Mm. Så det är dessvärre det samma i Norge som det är i Sverige.
Det är så tråkigt att höra. Jag vet Helena Edlund, en präst jag känner, som var i hennes trädgård jag mötte Jesus första gången i juli 2016. Hon berättade för mig att det är många präster i Svenska kyrkan som efter teologiutbildningen inte bryr sig om att öppna Bibeln igen överhuvudtaget. De har alltså Bibeln som är ren studielitteratur för att klara teologiutbildningen. Sen bryr de sig inte om Bibeln längre. Detta är alltså skrämmande att höra. Och det säger lite grann om statusen på hur kristenhetens status är. Snacka om att vara långt ifrån kärnan, den kristna tron, när man ser Bibeln som en lärobok bara för att klara en teologisk utbildning. Fruktansvärt skrämmande. Mm. Ja, då, jag vet inte, men då kan man väl konstatera att Sverige och Norge, de delar väl ungefär samma problem. Och det är som du säger, Tom, vi har varit ett land ända fram till midsommarkrisen 1905. Ja. När Norge frigjorde sig från unionen. Och det där tar ju tid att lösa upp. Tyvärr får man väl säga för Norge då, för att de drabbar sig av allt hemskt som drabbar Sverige. Men nu är vi här och ja, det finns ju då många av er som skulle vilja komma hit och besöka oss. Det vet jag, för jag hör ifrån er i kommentarer och i mejl och telefonsamtal och så vidare. Så vi skulle kunna göra en inbjudan här att om ni skulle vilja komma hit och träffa oss och vara med på vårt ministry, så kom över till Riga. Mm. Och då ska ni ta en kryssning eller en flygbiljett, vad ni nu får tag på, och vara här en lördag. För då kan ni vara med på en sån här healing och väckelse ministry service, jag vet inte knappt vad det heter på svenska, med oss och träffa oss. Mm. Och några av mina YouTube-lyssnare har redan varit här och varit med på någon service. Så ni är hjärtligt välkomna om ni skulle vilja komma hit, om ni känner någonting, att ni skulle vilja ha bön, healing ministry, vad det än må vara, vad ni har för behov. Så välkomna hit och träffa oss gärna. Tom och Signe och jag och min fru, vi finns här. Och ja. Och jag tror Gud har en speciell plan för de baltiska nationerna. Det tror jag också. Jag tror att Latvia kan vara en rescue place. En räddningsplatta. Så ja. Har jag känt handen hela tiden. Därför att det kommer att bli så mycket nöd i Sverige. Svenskar, speciellt kristna, kommer att behöva fly. Så stor kommer förföljelsen bli. Och jag har trott hela tiden att när jag hörde din vision om den här pilen inne i Rigabukten, då tror jag det är precis där vi ser. Så jag tror att vi finns här för att bygga upp någonting. Ja, vi är här för en speciell purpose. Ja, purpose är alltså orsak. Ja, och det handlar om Skandinavien, det handlar både om Norge och Sverige. Ja, och kanske även Finland. Ja, och jag tror att det jag ser då här i Latvia eller Lettland, det är ju att här är man fortsatt öppen för kristna. Man får tala om Jesus i skolan, man får gå in i fängelse och be med folk till frälsning. Och sånt som var ju möjligt när det var kommunismen här. Mm. Det var ju så här vi hade det i Norge och Sverige när jag var barn och lite längre också. Att vi lärde om kristendomsfaget, vi sang salmer om morgonen, vi bad fader vår på skolen. Det var ju en kristen skola, ikke sant? Den vanliga, ordinära skolan. Eller man kunde vittne, Signe jobbet på sykehus som sykepleier. Man kunde tala åpent om Jesus, det var ett kall att bli sykepleier, ikke sant? Idag är allt det där förbjudet. Men här är det faktiskt öppet ännu. Så här är det möjligheter ännu, men jag ser en utveckling som jag inte liker här heller i Lettland. Absolut. De sista 15 åren. För att jag ser tidsåldern är i färd med att ta över det lettiska folk också. Mm. Så vi har också en jobb att göra här. Bön och väcka upp alltså. Bön och väcka upp. Mm. Men jag tror att Mikael har rätt. Om någon bränner för väckelse, om någon bränner för att se Guds kraft manifesterat och i funktion,
och känner att du inte har öppning för det i Sverige. Ja, så kom över då. Ta ett trosteg. Varför inte? Det har vi gjort. Gud, han beveger sig inte för du tar ett trosteg. Vad det måste vara du har i hjärtat, det vet inte jag. Men du trenger att ta trosteg. Och så kommer Gud. Och så kommer härligheten. Mm. Så kommer resultatet. Amen. Amen. Det gäller för alla. Enten det är i Sverige eller Norge eller var du är. Jajamän. Amen. Det kan både du och jag vittna om. Eller vi kan vara tre vittna om, så är det. Ja, och det betyder ingenting om du är pensionär heller. För det är ingen pensionsålder i Guds rike. Nej. Så vet du det. Just det. Så tackar för att ni tog er tid och kom hit. Ja, tack. Tomman åker tillbaka till Norge igen på fredag. Ja. För att jobba på plattformen. Ja, måste ut och pumpa lite olja och så får vi ta den heligans och olja när vi kommer tillbaka. Ja. Du har ju en liten flaska med olja på varje service vi har. Jag har alltid undrat om det är Statoil olja eller något. Ja, jag hoppar inte det. Den oljan är faktiskt från Hinministries när vi var i Italien. Ah, okej. Okay. Ja, men nu har vi inte tid att berätta mer. Men det får vi ta nästa gång. Vi tar det nästa gång. Eller så tar vi det live när ni kommer hit och besöker oss. Ja. Kanske. Vi har mycket spännande att berätta om, ja, försäljning ting. Ja. Okay. Tack för att ni har lyssnat och tack för att ni kom och berättade. Ja, tack ska du ha, Mikael. Mm.